Hjärtligt välkomna hit till detta seminarium anordnat av Malmö högskola, och vi ska prata om universiteten och högskolornas roll när det gäller samhällsutmaningar. Vi ska börja med en film som inte är allt för lång, och efter det så kommer jag att lämna ordet direkt till dagens moderator som heter Thomas Frostberg och som är journalist, ekonomijournalist på Sydsvenskan och på Dagens Nyheter. Men vi börjar alltså med en film. Varsågod. Trygghet är en känsla av att inte behöva orolig, kan man säga. Och för oss kriminologer så fokuserar vi på den typen av oro som handlar om rädsla. Rädd att vara utsatt för brott eller rädd att gå ut ensam på kvällen. Men trygghet kan i andra sammanhang också handla om att vara trygg ekonomiskt eller socialt på helt andra sätt. Om man tänker sig den här tryggheten som handlar om att inte vara rädd för att gå ut på kvällen till exempel, så hänger det samman dels med vem man är, om man är kvinna eller man. Men det hänger också samman med vad man har för ekonomisk situation, för social situation, vad man har upplevt tidigare, om man till exempel har blivit utsatt för brott, också vilket bostadsområde man bor. Det är så många saker som hänger ihop där, så det blir ett väldigt komplext problem. Tryggheten är väldigt grundläggande för att folk ska trivas, för att folk ska vilja bo kvar och för att folk ska våga och vilja utveckla området och göra mer än att bara klara vardagen, så att säga. Tryggheten är en grundläggande faktor för att kunna utveckla ett område. Ja, i forskningscirkeln har vi aktörer verksamma inom offentlig förvaltning, näringsliv och det civila samhället. Exempelvis individ- och familjeomsorg, grundskola, högskola, polis, räddningstjänst, fastighetsbolag, både privata och kommunala, bostadsrättsföreningar, fritid, Rädda Barnen. Det är ju många olika aktörer som är med i forskningscirkeln, allt ifrån MKB, poliser och gatukontor och stadsdelar. Och framförallt så är det ju de här stora myndighetsaktörerna i området då. Det finns ytterligare aktörer som, ja, som då har koppling till området och bor på området. Forskningscirkeln har vi sedan 2012, och själva initiativet kom ju från urbana studier vid Malmö högskolan. Vi bidrar ju med lite mer avancerade analyser och datainsamling, och dessutom att sätta det i relation till den forskning som finns internationellt och i Sverige i övrigt. Så vi bidrar helt enkelt med ett forskarperspektiv där vi kan utgå från forskning som finns sedan förut och forskning vi bedriver i de här områdena. Ja, forskningscirkeln är en form av deltagarbaserad kunskapsprocess i syfte att utveckla en mer djupgående förståelse för de sociala processer som utvecklas i ett bostadsområde och inte minst i olika organisationer. Så man skulle kunna säga att det handlar om en samverkansprocess där praktiker och teoretiker tillsammans bearbetar utmaningar. Forskningscirkeln gör att både vi som forskare och de som jobbar i området tillsammans kan bilda en bättre bild av både hur det ser ut när det gäller trygghet, men också vad vi kan göra för att förbättra tryggheten, för att förstå, analysera och utveckla metoder. Ja, hej och välkomna till det här seminariet. Jag heter alltså Thomas Frostberg. Och det är lite extra spännande att kombinera mina två roller eller hattar eller så till vardags. Som ekonomikrönikör på HD Sydsvenskan och näringslivssajten 8-5 har jag bevakat mycket frågor som rör hur det akademiska kan bidra till inte minst innovation och framkomst av nya företag.
i en ny roll som redaktör på Dagens Nyheters satsning kring global utveckling och de nya FN-målen, så handlar det om hur man ska göra världen bättre. Och det här seminariet känns liksom som att det för samman båda de rollerna väldigt bra. Så vi ska försöka multitaska och ta in kompetens ur båda de världarna. Och det ska vi göra tillsammans med ett antal skickliga och kunniga personer som ska vara gästa scen här och dela med sig av sina klokskaper till er. Och förhoppningsvis också kunna få upp lite röster från gänget som har samlats. Det är väldigt kul att se så många här. Och då tänkte jag att vi ska börja med att höra hur det är att vara relativt nytillträdd rektor för en högskola. Där man tror att första året i den rollen på scenen i Almedalen så ska man hålla ett brandtal för att få bli universitet. Bara för att få den planen spolierad, fast av en positiv anledning. Det vill säga att regeringen förekommer Almedalen med att fatta det beslutet. Så att Kerstin Tam, välkommen upp på scen och håll ett anförande som snarare tar avstamp i den positiva nyheten som kom för några veckor sedan. Ja, och det var verkligen en positiv nyhet. Det har ju funnits med och ett önskemål om att få bli universitet i många år nu. Så nu blir det verklighet 2018. Och jag tror att det är viktigare än någonsin då att vi fortsätter och också profilerar vårt lärosäte Malmö högskola som ska bli Malmö universitet. Och det vi gör, och vilket vi också har gjort under, man har gjort under många år. Jag är ju ganska nytillträdd som rektor, som sagt var. Jag har varit nu i 7-8 månader. Men det vi nu fokuserar på kommer vi fokusera framöver och under hösten när vi ska lämna in ett underlag då för att få bli ett universitet. Så är det att vi fokuserar på aktuella samhällsutmaningar, och det har man gjort från högskolan startade för 18 år sedan. Och hur kan då universitet och högskol bidra till att lösa våra aktuella samhällsutmaningar? Och en introduktionsfilmen här idag var ju ett exempel på hur vi kanske måste tänka om lite grann när det gäller våran forskning och hur vi samverkar kring forskning och vad är det för kunskap vi behöver utifrån de aktuella samhällsutmaningarna vi står inför och som kan förändras ganska snabbt även om det är många som har funnits länge. Behöver vi hitta nya former för utbildning, forskning och samverkan? Ja, det tror jag verkligen. Och det var en av anledningarna också till att jag tackade ja till att bli rektor för Malmö högskola. Jag såg att det fanns en fantastisk möjlighet i de södra regionerna. Jag kom från Karolinska institutet som ju, där jag har lärt mig väldigt mycket under många år. Men här tänkte jag att nu får man verkligen jobba lite bredare med olika samhällsutmaningar. Och man har en sån fantastisk samverkan med Malmö stad och Region Skåne. Men också internationellt skulle jag vilja säga, för att man har haft väldigt mycket utbildning på engelska. Både på, som ger kandidatexamen och masterexamen inom olika ämnesområden. Så vi blev ju väldigt glada här nu, som ni antagligen har uppmärksammat, att Malmö högskolan ska få bli ett universitet år 2018. Och det beror ju bland annat på att vi har en samhällsrelevans, har nu uppnått den här nivån där i volym och så vidare när det gäller forskning och utbildning. Men framförallt att man faktiskt kan bidra inte bara lokalt, regionalt utan också nationellt och internationellt. Det har utvecklats någonting unikt under många år och också som var med från högskolans start. Det här, det finns flera olika exempel på vad som är lite unikt. Och vi såg lite grann ifrån den här projektet Trygg i Väster, som jag tycker man kan lära sig mycket av. Hur vi kanske måste nu på ett annat sätt faktiskt samverka mellan olika aktörer för att skapa ny kunskap för att utveckla vårt samhälle. Och syftet var ju att öka tryggheten då genom den här Trygg i Väster i Malmö, en Malmö stadsdel. Och det här resulterade ju faktiskt väldigt konkret i handlingsprogram som man nu utvecklar vidare. Och
det här med den här projektet som vi fick ta del av här, Trygg i Väster, utvecklas ju vidare nu och tar en ny inriktning. Och ett annat exempel på hur Malmö högskola har varit väldigt involverad är också den här så kallade Malmökommissionen som man startade år 2010 och där man tillsatt en kommission för ett socialt hållbart Malmö. Och där Malmö högskola har varit essentiella i den här Malmökommissionen. Och den här rapporten som jag hoppas många har tagit del av resulterade i 72 stycken olika åtgärdsförslag som man nu jobbar tillsammans med för att förverkliga. Och det är nu också aktuellt just nu är en handlingsplan för att minska den ekonomiska utsattheten bland barn som har kommit ur den här Malmökommissionens arbete. Man har nu tagit, tror jag, inspiration från Malmökommissionens arbete. Då är den nationella kommissionen när det gäller samma fokus. Det fokuserar på socioekonomiska bakgrundsfaktorer till ojämlikhet i hälsa. Och vilket ju och jag som kommer från Karolinska institutet och jag är professor i arbetsterapi så att jag har ett brett perspektiv på hälsa. Men jag ser ju här att det här med socioekonomiska bakgrundsfaktorer och betydelse när det gäller hälsa måste vi ta mycket mer seriöst på. Så att vi jobbar nu med, fortsätter att jobba fram några fokusområden som tar sin utgångspunkt i olika samhällsutmaningar. Och ett av de fokusområdena tror jag kommer att vara, vi ska jobba fram dem och definiera fokusområdena nu här i slutet av augusti. Men ett kommer troligtvis vara jämlik hälsa. Och som har sin utgångspunkt i Malmökommissionens arbete där man kommer att jobba mycket mer med att förebygga ohälsa och också titta på och också ta hänsyn till socioekonomiska bakgrundsfaktorer. Ett annat exempel på samverkansprojekt och som Malmö högskola har varit involverad i är ett projekt som heter Nyttan av allmännyttan. Och det är ett forskningsprojekt om de allmännyttiga bostadsföretagens samhällsnytta. Och projektet har letts av Tapio Salonen som sitter där. Och det här har skett då i nära samarbete med bostadsbolagen. Och det här har också då bidragit till att det har blivit resulterat i en rapport som är en viktig referensrapport nu för fortsatt utvecklingsarbete med de här olika aktörerna. En annan sak nu när vi har EM i fotboll som många är intresserade av just nu så har vi ju på Malmö högskola idrottsvetenskap. Vi har jobbat tillsammans med Skånes fotbollsförbund om hur forskning påverkar idrotten också. Man har nu på grundval av den här forskningen så har Skånes fotbollsförbund skrotat fokus på elitsatsningar. Utan nu så satsar man istället på utbildningsprogram för ledare och funktionärer. Och för den här utredningen och forskningen visade att elitsatsningarna slår ut minst 50% av alla talanger. Och det var så att forskarna lyssnade då på barnen och ungdomarnas upplevelser av fotbollsträningen. Man insåg då att man tog inte alls tillvara på de blivande talangerna här. Så nu har man då börjat utbilda sig hur man ska förändra det här och inte satsa på alls samma sätt på den här elitsatsningen. Så det finns många exempel på den här typen av samverkansprojekt som inte alltid den ofta flervetenskaplig, flera olika aktörer. Man använder aktionsforskning, alltså deltagande forskning, participatorisk ansats tillsammans med aktörer som har olika perspektiv med sig in i det här samarbetet. Det här är forskning som inte alltid är så lätt att finansiera kan man väl säga då. Men det är väl lite grann därför vi då också ville ha det här seminariet för att vi tror att det nu behövs
att öppna upp nya forskningsansatser. Och vi har en hel rad samhällsutmaningar nu som vi behöver lösa. Vi behöver utveckla ny kunskap. Vi behöver göra det tillsammans. Vi behöver testa olika nya former för samverkan och så vidare. Så det var väl lite grann bakgrunden till det här seminariet. Från början hade vi tänkt liksom vurma lite grann för att vi nu skulle få universitetsstatus och att vi skulle få mer pengar till forskningen och sådär. Men nu kände vi att yes, nu behöver vi inte fokusera så mycket på pengarna kanske här idag, utan nu fokuserar vi mer på innehållet. Men däremot så skulle jag ändå vilja säga någonting om pengarna. Och det är väl det att faktum är att vi har enormt många olika samhällsutmaningar nu. Idag så, som ni vet, så kanske så får medicin, naturvetenskap och teknik nästan 80% av forskningsintäkterna. Men medan samhällsvetenskap och humaniora endast får 20%, och då är det lite grann våran fråga här idag. Är det här rimligt? Hur ska vi skapa resurser för den forskningen som vi behöver för att lösa våra olika, hitta olika nya lösningar på våra samhällsutmaningar? Är det rimligt att det är så mycket satsning på de här andra ämnesområdena? Alla samhällsutmaningar kan inte lösas med Maxlab 4 och ESS. Det är faktiskt så. Och då skulle jag vilja lämna över ordet till våran statssekreterare Karin Röding på Utbildningsdepartementet. Är universitet och högskolor för traditionella för att kunna bidra till lösningar av nya samhällsutmaningar? Och hur kan vi bidra till social hållbarhet? Och då så skulle jag vilja lämna över ordet, tror jag, till Karin. Ja, om du sköter rektorskapet på högskolan, ja, så modererar jag här. Ja. Är det okej? Då gör jag det. Då gör du det. Då får statssekreteraren sitta ett par minuter till. Ja, okej. Så kommer jag att tala om när jag har tänkt att hon ska komma upp i alla fall. Då gör vi så. Ja, jag tänker det blir enklast så. Mm. Ja. Det tycker jag också. För jag skulle vilja att du bara först konkretiserar. Du sa nya former för samverkan. Mm. Vad innebär det? För du är, som sagt, du är relativt ny på din post. Mm. Vad tror du kommer prägla det arbetet? Vad är det du ser framför dig? Om du skulle gärna konkreta tankar på hur det skulle kunna artas, eller som du vill att högskolan ska driva, framförallt på vägen mot universitet? Jag skulle vilja säga att jag tycker det är viktigt att man knyter ihop samverkan och forskning. Det är unika möjligheter att beforska det vi utvecklar genom innovation och samverkan. Vi behöver, men det är så att det är svårt idag att få resurser till den typen av forskning. Och det är också svårt med den typen av flervetenskapliga ansatser och den typen av vetenskaplig metodik som aktionsforskning, deltagande forskning etc. Kanske kvalitativa studier, mixade studier och så vidare. Det är inte så lätt att få den typen av forskning finansierad. Vi tror att det behövs ett nytt paradigm. Och det finns väldigt många goda exempel faktiskt på Malmö högskola med den typen av samverkansprojekt som vi också faktiskt behöver utvärdera i forskning på olika sätt. Och samtidigt så är Malmö högskola känd för att ha varit väldigt inriktad på att ha samverkan. Är det någonting du ser som fortfarande har en fräsch blick på detta relativt nyin? Att man har gjort, att man har missat eller man inte har varit tillräckligt stark i att driva? Nej, jag skulle vilja säga att vi sitter på en guldklimp eller flera guldklimpar som vi nu faktiskt behöver andra kan få ta del av. Men då behövs det en systematisk forskning också. Det här är forskningsanknutet delvis, men vi skulle kunna göra mycket större studier. Men det är väldigt svårt att få medel till den här typen av forskning. Mm. Och sen så sa du är glad för universitetsstatusen, men du vill fortfarande ha mer pengar. Vad räknar du med eller vad hoppas ni på? Hur mycket mer stålar är det vi ska avkräva när besked om när statssekreteraren kommer upp här strax?
Ja, det får vi väl se då. Det kommer nog i lite portioner, tror jag. Men jag tror att vi kommer få mer pengar, det tror jag. Men nu ska vi lämna in en ansökan, inte en ansökan, det är det inte, utan ett fördjupat underlag och presentera också vad vi vill göra. Men om man jämför med andra nya universitet i den här storleksordningen så skulle väl våran forskningsbas dubbleras. Men det vet ju inte jag om det kommer att bli så, men det vore rimligt. Och för de som inte har koll på er budget, vad innebär det, ja, pengar? Ja, vi skulle få 260 miljoner istället för 130. Mm. Då så, då tycker jag att det är en perfekt brygga över till att be Karin Röding som statssekreterare komma upp på scen. Välkommen! Det tyckte du var en perfekt brygga. Ja, eller hur? Exakt. Olika. Ja, det är olika. Det tyckte inte du, eller? Absolut. Du kan få välja om du vill börja på att svara på pengarna eller i någon av de andra ändarna som Kerstin har målat upp här. Nej, men det är klart att om regeringen i sin viset fattar ett sånt här beslut så ska det också tillföras vissa finansiella resurser. Och sen vilken nivå det hamnar på, det får tiden utvisa. Det tänker ni bryta arm om, inte på den här scenen. Nej, utan inte just den här scenen. Vid ett annat tillfälle, ja. Men om du då, det som har lyfts här kring olika sätt där akademin kan bidra till att lösa samhällsutmaningar. Vad är din bild där du sitter nu, men du har också själv en bakgrund i den akademiska världen? Är universitets- och högskolor tillräckligt bra på detta idag? Ja, alltså vi måste ju se på komplexiteten i hela vårt högskolelandskap. Vi har stora universiteten som i huvudsak ägnar sig åt grundforskning och regeringens ambition är ju att vi ska vara en ledande kunskapsnation både inom högre utbildning och forskning. Och man måste också se på att olika lärosäten har olika profil. Det tror jag är väldigt viktigt för att vi ska kunna lösa samhällsutmaningarna. Det är klart att grundforskningen i sig är en förutsättning också för att kunna lösa samhällsutmaningar. Och sen finns det en glidande skala till vad olika lärosäten kommer in och gör bäst nytta. Och det kan ju bara lärosätena själv avgöra. Men om jag går tillbaka till frågan, vad är de tillräckligt bra på det? Om en med olika profil? Eller kan det vässas? Allting kan alltid bli bättre. Ingenting är så bra att det inte kan bli bättre. Men i grunden får man säga att vi har ett stabilt högre utbildningssystem. Vi har utbildningar som är moderna och där de utvärderas mot lärandemål. Inte centralstyrda utbildningsplaner som det var en gång i tiden och som väldigt många länder fortfarande har. Och vi har fortfarande hög kvalitet i vår forskning fast den kan bli bättre. Och möjligen har vi då tappat det i något avseende och då finns det anledning att titta på det. Men i grunden måste man säga att svensk högre utbildning och forskning står sig väl internationellt. Det låter som du är stolt men inte nöjd då, eller vad ska man sammanfatta det som? Ja, det kan man väl göra. Ja. Men alltså, hela akademin bygger på att allting ska bli bättre. Så att vi som företräder akademin från ett annat perspektiv måste väl ha samma ingångsvärden, tänker jag. Så vad, om du från din horisont, från departementet skulle peka ut, vad är de viktigaste åtgärderna som ska göras för att förbättra eller lyfta området vad gäller att hjälpa till med samhällsutmaningarna? Ett som statsministern har aviserat i regeringsförklaringen det är ju att lärosätenas basanslag ska öka. Att det inte blir lika beroende av extern finansiering för att på det sättet själv kunna äga en del av sin framtid och sina prioriteringar. För det är ju viktigt också att ledarskapet vid universitet och högskola är sådant att man vågar prioritera. Kerstin har ju varit inne på det här med fokusområden och så. Jag träffar ju alla universitet och högskoleledningar här under våren i samtal. Och man får nog säga att alla har det här liksom på sin agenda att jobba profilerat. Oavsett om man är ett bredd universitet som Lund eller Uppsala eller man är mer specialiserad så tänker alla i de termerna. Och alla, man kan inte vara en matching för alldeles utan man måste se var har vi våra styrkeområden, var har vi våra kompetenser och vad finns det för behov i den närmaste regionen men också nationellt. Men så ditt och ministerns uppdrag blir att ge universitet och högskolor mer frihet att styra det här själva. Det är den push ni kan ge. Jo, det kan man ju säga att vårt nya kvalitetssäkringssystem som nuvarande regering då tog fram och riksdagen biföll här för någon tid sedan bygger på ett stort
ansvar. Vi vill ju se ansvarsfulla lärosäten i hela landet. Vi har behov av högre utbildning och forskning i hela landet. Det bedrivs offentlig verksamhet som behöver kompetensförsörjas, men lika mycket behöver ju näringslivet som inte bara finns i universitetsorterna utan också utanför dem behöver också kompetensförsörjas med ingenjörer och andra kompetenser. Men finns det några områden som ni känner ändå att det här kan man från politiskt håll ändå vilja styra in? Ja, det vi har som ambition att adressera i den forskningspolitiska propositionen handlar om tre globala samhällsutmaningar. Det är klimatutmaningen, det är digitalisering och nyindustrialisering och det är hälsa och life science. Men vi tänker oss inte som den tidigare regeringen tala om exakt vad det ska innebära, utan det är för vetenskapssamhället att identifiera var det finns kunskapsluckor för att möta de stora samhällsutmaningarna. Men vi har också nationella samhällsutmaningar. Vi har ett utbildningsväsende som behöver förstärkas och vi behöver bygga sammanhållna samhällen. Alltså fokusera också på integration och migrationsfrågor som vi bland annat Malmö har gjort genom åren. Hur är det med förlängningen sen då? När akademin ska samverka med resten av samhället? Hur bra funkar det i praktiken? Där har du så att säga egen erfarenhet från flera lärosäten. Jag tycker det var intressant. Jag fick häromdagen en föredragning från Vinnova som har haft regeringens uppdrag att titta på samverkan. De har haft ett uppdrag nu i 4 år och nu var det föredragning av pilot 2 i det sammanhanget. Det har ju byggt på självvärderingar. Man har lämnat in case och en namnkunnig panel har utvärderat den här samverkan. Både jag och representanter för Vinnova var mycket nöjda med utfallet och man har lärt sig mycket under den här processen. Kanske inte så mycket hur man samverkar, men hur man beskriver det på ett bra sätt. Och det var ganska många case som hade lämnats in. Och det visar också på en bredd. Jag är alltid så orolig när man pratar samverkan att man bara menar näringslivet. Men vi har ju många stora samhällsutmaningar i offentlig sektor. Och Vinnova beskrev också att det var en väldigt bredd i de case som var inlämnade och som låg till grund för deras utvärdering. Så vi ser fram emot slutrapporten som ska komma i slutet på 2016. Fanns det några särskilda exempel så där som du har som favorit och tänker det här kan man spana på om man ska veta hur man ska göra rätt och nej, bra? Vi gick inte in liksom på den detaljeringsgraden utan det var ett sätt att se systemet. Det var ju 26 lärosäten som var med. Så att den här bilden av att universitet och högskolor inte vill samverka, den tycker jag verkligen har kommit på skam i det här projektet. Sen kan alla bli bättre om man har olika styrkeområden, också beroende på naturligtvis hur den närmaste omgivningen ser ut. Mm. Du ska komma tillbaka hit upp på scenen igen mot slutet av seminariet. Mm. Nu ska vi höra lite röster från bland annat aktörer som det handlar om att samverka med och se om de är lika rörande eniga och glada över hur det funkar eller om du får med dig några budskap tillbaka efter den här veckan. Ja. Vi tackar er två så länge. Mm. Och går raskt över. Vi har 3 stycken tänkare här som ska försöka vässa budskapet så att det inte blir så lätt att lämna det här seminariet som statssekreterare som det var att börja i alla fall. Och då vill jag be först Katrin Stjernfeldt-Jamme, välkommen att kliva upp på scen. Kommunstyrelsens ordförande i Malmö och om möjligt ännu gladare kanske Kerstin av den här universitetsstatusen. Nej, men jag tror att vi är lika glada faktiskt. Ni är lika glada, ja. Alltså det uppenbara svaret för dig när det gäller vad akademin kan göra för att lösa samhällsutmaningar ur din horisont är ju att säga att man utbildar Malmös befolkning och därför så blir allting mycket bättre, eller hur? Mm, det är en del av det. Ja, så då kan vi hoppa över, då har vi klarat av den tänkte jag, så vi är lite effektiva och går på. Men ändå, man kan hoppa över det, men jag får knyta an till den jämförelsen som Kerstin gjorde inledningsvis med vad var det Riksidrottsförbundet. Och att man hoppar över den delen om att gå på elitsatsning tidigt. Jag tänker att den går ju faktiskt att föra över vad jag ser att vi behöver göra i utbildningsväsendet generellt. Och det som jag tycker är så bra med Malmö högskola, en av sakerna som jag tycker är bra med Malmö högskola är att man faktiskt har lyckats nå ut och idag rekryterar 70% studenter som är de första i sina familjer att läsa på universitet eller högskola. Och det är faktiskt ett sätt att ta vara på talang som vi tidigare inte har fångat upp i det system vi har haft och tillräckligt
tillräckligt fokuserat. Och där tycker jag att Malmö högskola förtjänar att det lyfts fram, att det synliggörs. För det är viktigt för inte bara stadens utveckling utan faktiskt hela Sveriges. Och konkurrenskraften. Det finns massor med talang, kunskaper hos unga människor som inte har en studietradition. Så den är otroligt viktig och den går inte att, ja, den betyder så otroligt mycket. Men sen i övrigt så handlar det naturligtvis om att våra verksamheter hanterar väldigt många frågor, jobbar med väldigt många stora omvandlingar i samhället just nu. Där mycket handlar om att inte bara göra samma som vi alltid har gjort, utan vi behöver se vad finns det för exempel, hur har de fallit ut, hur kan man liksom följa upp det forskningen säger om andras arbete, hur får vi in det och hur förfinar vi det i samverkan med våra verksamheter. Migrationen är ett exempel, hur vi jobbar med skolutveckling, hur vi jobbar tillsammans med lärarutbildningen för att våra skolor ska fortsätta utvecklas positivt. Det finns en hel rad, exemplet med filmen. Vi får fakta, vi får kunskap ner på kvartersnivå istället för stadsområdesnivå som vi fick innan. Och så tillsammans kan vi hjälpa sig åt med analyserna. Och hur funkar det arbetet i praktiken? Vad är incitamentet hos en enskild kommunal tjänsteman eller kvinna att jobba med, i det här fallet, högskolan eller andra lärosäten? Så jag upplever att man tycker att jobbet blir mer stimulerande när man gör det ihop med andra. Man får lov att ha tid och möjlighet att reflektera med andra som är experter. Kanske på en skärva eller på en bit av det du jobbar med i vardagen. Och den stoltheten som kommer när man är med och bedriver ett utvecklingsarbete. Jag upplever generellt i vår organisation att man vill jobba med förändring. Man förstår att vår organisation hela tiden behöver förändras för att befolkningen har förändrats. På 20 år är Malmöborna 100 000 av Malmös 300 000 invånare har bytt ut. Demografin ser helt annorlunda ut. Trycket på våra verksamheter ser helt annorlunda ut. Så man har en vilja av att göra om och göra rätt och testa nytt. Och där ser man att man behöver samarbeta med näringslivet, med akademin. Och vilken är den vad ska vi säga, svåraste samhällsutmaningen i Malmö just nu som håller dig vaken om nätterna och som du skulle vilja ha akademins hjälp att lösa? Vi växer väldigt snabbt. Vi har en extremt ung befolkning, 40% är under 29 år. Vi expanderar skolorna i ett tempo som lite utmanar det som är möjligt. Samtidigt så ser vi att vi har lyckats få fram skolor. Det handlar om att rekrytera extremt många lärare och personal in i våra skolor de närmaste åren. Och också utforma verksamheten på ett sätt så att vi möter de nya behov och väldigt olika behov som finns på Malmö skolor. Så med lärarutbildningen och stödet som vi har i det skulle vi ha sett alldeles lite extra just nu. Stanna kvar. Vi ska plocka upp Charlotta Falvin med en tung bakgrund från näringslivet som också har tagit det riskabla uppdraget att sätta ta ett par kliv in i akademin som styrelseordförande för Lunds tekniska högskola men också inne i forskningsparken Ideon. Så att du finns i den här miljön mellan de två världarna. Vad är din bild? Nu pratar alla samverkan, låter jättefint och så vidare. Du har suttit i många olika operativa roller i näringslivet och i deras styrelseproffs. Är det så här bra? Det var en ledande fråga. Ja, jag skulle, det som är mest slående, jag kan nu konstatera att det finns mycket övrigt att önska. Jag har ingen referensram att jämföra med hur det ser ut i andra länder eller hur det skulle kunna samarbetet vara mellan näringslivet, som är den världen som jag är bekant med, så att jag åker i akademin som jag börjat bekanta mig med. Då. Men jag kan konstatera när jag tittar på de här två världarna och ser hur de fungerar och hur de inte att utnyttja alla möjligheter, så är det helt uppenbart. Det finns mycket mer man skulle kunna göra för att förena de här två olika världarna. Och framförallt är det, om man tittar på vad är det som gör att de ser ut så som de, att det inte samarbetar så mycket som jag tycker att man är inte objektivt. Det borde finnas mer att göra. Det är verkligen väldigt olika organismer. Och det är inte konstigt, det är svårt att få olika organismer att fungera tillsammans. Det är, vad det än gäller så är det väldigt svårt. Jag var ju inte ett ont anande när jag gav mig in och accepterade hedersuppdraget på LTH. Jag kände att det här blir spännande att lära ut, och det är det.
om man tittar in i världen, som jag lämnade som ekonom för 30 år sedan när jag tog examen som student, det är en helt annan sak. Det skiljer sig oändligt mycket. Hur arbetar man? Vilka principer är det som gäller? Vilka oskrivna lagar finns det som gäller? Det, och att få dem till samarbete. Det är och vad var det för krockar du då stötte på där eller såg? Ja, det är många olika. Den första kanske är att man arbetar på väldigt olika tidsaxlar. Näringslivet arbetar på en snabb tidsaxel. Nu har jag min bakgrund inom IT och telekom. Det innebär att det är ännu snabbare kanske än i många andra delar av näringslivet. Men man arbetar på olika horisonter i det avseendet. Men sen är det också vad de världarna har tillåtit sig i någon mån att bli isolerade ifrån varandra. Akademin har ett väldigt specifikt sätt att se på sin meritering, på sitt sätt att ta sig fram. Man blir gärna ganska inåtvänd. Och guess what? Det blir man även i näringslivet, inte minst i den lite större företagen. Då är man, det är fullt upp med att hålla reda på sin egen internpolitik. Vad är det som sker här? Vad sysslar konkurrenterna med? Vad sysslar mina kollegor med? Man har det är väldigt inåtriktat perspektiv. Och det är lättare att arbeta i var sin egen värld. Så det är bryggorna däremellan. Men, och där finns ju en del saker som man kan göra för att brygga. Och innan du kommer in på vad man kan göra för att brygga, så tänkte jag att vi ska plocka upp vår tredje medverkande, Martin Ingvar. Professor och vice rektor vid Karolinska institutet. Men i det här sammanhanget framförallt representant för Forte. Du sitter på stålarna, nämligen vad gäller forskningsrådsmedel som ska gå till sådant som rör just människors hälsa, arbetsliv och välfärd. Och då är frågan, av det du har hört hittills kring samverkan, vad är din bild av hur bra det fungerar idag? Vill man ha samverkan så gäller det att ha klara koncept. Ett av de koncepten som vi ofta blandar ihop, det är forskningskonceptet. Forskningen är ju fundamentalt ny kunskap. Medan mycket av det som vi diskuterar när vi diskuterar samverkan handlar om implementering av kunskap, innovationsutveckling och samverkan för förändring av mottagande organisation. Och då, om man använder fel språkbruk, då blir det verkligen två olika organismer. Men gör man det på rätt sätt, det vill säga att man lägger drivkrafterna för den samverkan på rätt ställe, då kan det bli väldigt ljuv musik. Och vi har många sådana exempel inom Forte. Det är det ena. Det andra är att det finns ju inom forskarvärlden så finns ju finforskning och fulforskning. Full forskning, det är när jag går till jobbet och får göra vad jag vill. Det kallas för fri aktivitet. Och full forskning, det är när någon annan säger att jag ska forska på det. Och jag vill säga att det är en förenklad bild. Jag tror att man ska istället se det så här att du har det som är så att säga primär fri forskning, där forskningsobjektet helt bestäms av akademin. Men sen har du ju en forskning där man har till exempel samhällsutmaningar där staten eller andra aktörer kan erbjuda viss typ av finansiering. Det finns ingenting som hindrar att ha exakt lika hård konkurrens om medlen också på tillämpningssidan. Och det är det som Forte arbetar väldigt mycket med, att höja statusen på den tillämpade forskningen genom att också höja konkurrensen och höja storleken på medlen för de som verkligen får medel. Och vi ser hur det ger effekter. Du har ju den gamla fina storyn som ju faktiskt är egentligen en världssensation som vi egentligen har glömt för. Det är ju Kerstin är ju en representant för det. Och det var ju när vi alla insåg att vårdforskning hade jättetaskig status. Och så gjorde man en 10-årig satsning bland annat inom Karolinska institutet och inom flera andra ställen som gjorde att vi lyfte ett stort antal grupper. Som under lång tid fick en miljö som var expansiv. Så att man sen fick med tillgång till så kallade strategiska forskningsområden. Som i sin tur sen efter några år utvärderades. Så vi kunde konstatera att ganska stor andel av de grupperna som hade fått en akademisk miljö av rang att arbeta i. De hade kommit upp på internationellt konkurrerande nivå. Så att primärt är det inte för lite pengar i det svenska forskningssystemet, utan primärt är de lite felbalanserade. Lite felbalanserade, inga stora tag. Och idag kan man säga att det som gör
universiteten till feta katter som inte jagar på ett bra sätt. Det är det faktum att de har klarat sig genom en kontinuerlig expansion istället för att rensa i rabatterna och se till att ta bort den mediokra delarna. Det gäller de stora universiteten. Så att när man frågar, är universitet och högskolor för traditionella för att bidra till lösningar av samhällsutmaningar? Ja, i slutändan blir de för traditionella därför deras förändringsförmåga, bland annat på grund av ett förlegat kollegialt system, bland annat beroende på hur staten har balanserat medlen mellan råden och universiteten. Och bland annat därför att man har, det har varit en fantastisk tilltro till forskningen som vi, för att upprätthålla den, så måste vi skärpa samtliga universitet. Och för de stora universiteten så är det väldigt bra för en och annan geting på småhögskolorna som kallar sig universitet och verkligen biter ifrån, att se till att de verkligen surrar till så att man skrämmer livet ur de där stora katterna. Ja, det var några som svettades här lite grann. Det kunde man nästan märka, höra dropparna falla. Men åtgärden då, om du ser framåt, som du skulle vilja säga, alltså med rätt språk. Det är väldigt bra som regeringen har signalerat, att man ska skärpa upp finansieringen av basanslagen. Det är bra om det också kombinerats med tydliga styrmekanismer eller styrinstruktioner i de så kallade reglerbreven till universiteten, som i de flesta fall är statliga verk, att i de reglerbreven att man ska sköta sin intern rationalisering. Det är idag så att universiteten är overstaffed till en nivå så att de inte kan ändra sig. De har så mycket folk inne så de har inte råd med sina infrastrukturer. De har så mycket folk inne så att de inte kan satsa på framtiden. Och det är ju riktigt tröttmössa att vi har en samhällsutmaning som heter digitalisering. Och så har vi en jättetrött mössa, att vi har ett helt undervisningssystem som in effekt är ganska odigitaliserat. Och det känns så där. Det var dagens understatement kanske härifrån, eller? Är det därför man då plockar in sådana som Charlotta som kom från näringslivet och vet hur man rationaliserar och obarmhärtigt rensar i rabatterna? Nej, alltså man kan säga det att jag har ju jobbat mycket med näringslivet. En gång jobbade jag med Ericsson och så skulle jag gå dit och redovisa projektet. Då hade den projektledaren fått sparken och hela avdelningen. Det hade bara hänt på en vecka. Sånt hände ju inte i högskolan. Men när samma sak hände när jag jobbade med IBM, då ansåg jag att det var en trend. Alltså det där med att klara av sin rationalisering, det är, alltså det är en viktig del för universiteten. Alltså vi måste modernisera vår ansats till studenterna. Vi måste modernisera vår ansats till hur vi utför forskningen. Alltså forskning blir det inte bara för att man rynkar pannan. Ja, utan det är faktiskt så att man ska utföra någonting. Och det idag är ju snart sagt alla forskare på ett universitet. Så är det inte. Det är väldigt mycket att göra forskning, men det är väldigt mycket mer begränsat att tänka forskning. Och det är ju det tänkandet vi ska ha, men vi betalar bara för utförandet och därför är alla forskare. Så det gäller att hålla reda på koncepten från början. Då ska vi, Charlotta, du signalerade redan innan att du hade vissa lösningar på de här problemen. Ligger det i linje med Martins? Ja, jag är väl inne på mer, du resonerar mycket om finansieringen och styrningen av det hela, och det tror jag det är helt rätt att man behöver definitivt arbeta med de delarna. Och rationalisering, alla organisationer mår bra av att stöka sig. Nu är det inte mitt uppdrag att göra det i för sig, va? Men så där håller jag med om. Men det tror jag väl det är, va? Är det inte det? Ditt uppdrag, att se till att du får ett urverk som fungerar på ett modernt sätt. Det är det. Ja. Det är det onekligen. Men där, om jag tar fasta på den delen om hur man kan samverka bättre med sin omvärld för att lösa samhällsutmaningar. Så det finns ju säkert grandiosa projekt man kan arbeta med, och jag vet att många sådana bedrivs, och det kan vara fördelaktigt. Jag kommer inte riktigt från den anhaltsatt punkten, utan det är andra som är bättre på att sätta samman sådana. Men därmed så tror jag att det finns väldigt, väldigt mycket som kan göras i det ganska lilla.
Det är väl de här olika världarna. Det är rätt så förvånande att det är så egentligen, eftersom universiteten producerar trots att personalen så finns i den andra världen. Så där är ju en uppenbar brygga med medarbetarna när de kommer ifrån universitetet och går ut i förvärvslivet, oavsett om det är organisationer eller näringsliv. Och den bryggan tror jag att man ska vara varsam med att stärka och arbeta vidare med. Nämligen de här studenterna som kommer, nyutexaminerade som anställs på företaget. Och att öka samarbetet där, passa på när man får in nya rekryter in i sitt bolag, att ha kontakten tillbaka med universitetet och från universitetets sida att se till så att man håller kvar kontakten med sina alumni så att man får kontakt med de arbetsgivare som finns på andra sidan. Där är ju en kontakt faktiskt. Den är uppenbar i början, men vi har en annan aspekt som handlar om ett livslångt lärande som också är en möjlighet till en fortsatt bättre kontakt som gör att man så småningom kan starta de där grandiosa projekten. Nämligen att man ser till så att universitetet i sin utbildningsfunktion inte bara har ett uppdrag som handlar om att utbilda ungdomar eller någon som lite sent i livet kommer fram till att man ska byta yrkeskarriär, vilket är fantastiskt. Men att man även efter att man har börjat sin karriär faktiskt på ett enklare sätt, att det blir mer naturligt som en del att då gå tillbaka till universitetet, förkova sig mer, tillbaka till samma bolag eller så organisation och fortsätta jobba där. I alla fall det, byta arbetsgivare. Men att universitetet blir en del i det normala livslånga lärandet. Slutligen då. Någonting som, om man ser strömmen ifrån andra hållet, det akademiska meriteringssystemet, som jag begriper en liten bit av, han är väldigt väl baserat på vad det är man har för de akademiska meriterna. Att ha varit utanför i näringslivet eller i organisationer är inte meriterande per se. Det kan till och med, säger illa vassa tungor, att det kan till och med ses lite inte riktigt så fint, att har man då slösat bort 10 år ut i näringslivet eller så är det inte riktigt så väl sett. Kan man åstadkomma en förändring i den strukturen och den synsättet så att det blir naturligt för forskare att gå från forskningen, tillbringa en tid utanför, gå tillbaka igen och växelverka där, och att det blir ömsesidigt meriterande, då tror jag att vi hade fått ett ökat flöde. Kanske är det också så att, nu talar jag mycket om utbildningsdelarna och hur man kan koppla ihop dem, kanske är det också så att man genom att inom högskolan faktiskt koppla samman, var bättre på att koppla samman utbildning och forskning, för de tenderar i vissa fall att glida isär. Kan man vara bättre på att koppla ihop dem, då får du ju dessutom större effekter av de bryggorna som jag har pratat om när man pratar om utbildning. För då är de närmare kopplade till forskning. Och enda syftet, vad är syftet av den gemensamma tråden med alla de här grejerna? Det är att få de olika världarna att lära känna varandra. Då kan man börja samarbeta. Sen hur det ska se ut, vem som ska finansiera det, det blir nästa fråga. Yeah. Då har vi mycket lämpligen en person som här som basar över en stor organisation där det finns många akademiskt utbildade människor. Hur jobbar du och Malmö stad med att skapa, så att säga, från er håll pushen tillbaka, livslångt lärande och så vidare? Är det på agendan? Det är det absolut, och det har väl blivit ännu mycket mer nu när vi ser att vi saknar viktiga nyckelkompetenser och behöver rekrytera extremt snabbt folk som faktiskt inte finns färdigutbildade. Och det är egentligen många olika delar i vår verksamhet som behöver jobba med den fortbildning och vidareutbildningen och komplettera med andra kompetenser. Sen så funderade lite på det här med om man jobbar med olika discipliner, du säger näringslivet, akademin, man pratar i olika språk, eller att man någonstans är i olika organismer som är svåra att docka in. Jag ser att Tapio Salonen sitter här som var en av Malmökommissionärerna. Det som slog mig väldigt mycket när jag var med och lyssnade inledningsvis när kommissionärerna som satt i Malmökommissionen träffades någon av de första gångerna och gemensamt skulle skapa sig en bild av uppdraget man hade fått och hur olika man pratade och såg. Uppdraget var egentligen att komma tillbaka med strategier och förslag till kommunledningen för att skapa jämlikhet i hälsa. Och så inser man, om där sitter någon som jobbar med stadsplanering, en professor i socialt arbete, någon är nationalekonom och så. Och sen så när man liksom tar sig an uppgiften så är
ingångarna så himla olika. Och bara det mötet med olika kompetenser att definiera vad är samhällsutmaningarna som vi gemensamt ska lösa. Och knyta an det i vår egen organisation, att när vi får människor med väldigt olika uppdrag men ändå ett gemensamt mål, så det är ju inte alltid så enkelt. Och lite handlar om att förstå varandra. Precis. Och det, vi kopplar ihop våra verksamheter med högskolan. Det är alltifrån fortbildning, diskussioner kring vilken kompetens vi behöver, inte bara idag utan imorgon, och den diskussionen. Men det handlar också om att liksom få ihop alla de här olika delarna och förstå varandra. Och mitt perspektiv är det viktigt. Och när Kerstin sitter och filar på det här utökade underlaget då för resan fram till att få universitetsstatusen, så har vi bokat in en tid i höst. Så har du okay. Vad kommer du säga är de viktigaste punkterna hon ska få med från ert perspektiv då? Nej, men det är väl att fortsätta vässa det. Dels så tror jag att bredden, möjligheten som kommer i liksom utökade forskningsanslag och det som kommer med själva universitetsstatusen är viktigt i sig. Sen att fortsätta definiera vilka frågor vi verkligen behöver varandra som allra mest. Och vilka frågor är det då? Kort innan Martin ska... Nej, men det är allt. Alltså, vi har bra både kring liksom hur vi skapar en trygg och säker stad, hur vi ser till att vi kompetensförsörjer våra verksamheter, hur vi blir bäst i Sverige på att jobba med skolutveckling ihop med lärarutbildningen till exempel. En diskussion om vilka kompetenser vi behöver. Det är egentligen inte klokt. I Malmö har vi 50% av eleverna pratar om minst ett annat språk än svenska i skolan. Vi har 20% nyanlända i årskurs 9. Och så har Malmö högskola då inte haft examensrätt på svenska som andra språk till exempel. Ja, en mismatch i det praktiska vardagsarbetet. Sådana frågor kan vi fortsätta diskutera, tycker jag. Mm. Martin, du har också skolor där 20% av eleverna går ut utan att veta vad 20% är. Mitt råd till Malmö högskola, om jag får ge ett, var så förmäten att ge. Kan vi stoppa dig? Ja, nej, jag menar det. Så att... Bli nu Sveriges stjärna när det gäller att prioritera matten inom lärarutbildningarna. Bli det. Och ni kommer vinna hela regeringens gillande. För det vet jag att ni gillar och gillar. Okej. Okay. Vi tackar Martin, Katrin, Charlotta så mycket. Varm applåd för er. Tack så mycket. Och då skulle jag vilja be Karin Röding kort komma tillbaka upp på scen. Några av de saker som har varit uppe här är att använda rätt språk när man pratar om vad som är forskning och vad som inte är det. Räcker inte med att bara rynka pannan lite grann. Livslångt lärande var uppe. Digitalisering är på agendan och ändå fortfarande 2016 diskuteras det om man ska ha såna här onlinekurser och så vidare. Vad är det här de viktigaste sakerna ni grubblar över på departementet, eller hur ser er lista ut? Nej, kanske inte de viktigaste, men de finns ju med på listan. Och det är klart, jag delar inte riktigt Martins definition på att samverkan inte kan leda till ny kunskap. Det har jag själv många exempel på att det absolut kan göra. Så att det finns ett lite bredare perspektiv på samverkan och relationen till forskningen än vad kanske Karolinska institutet mest arbetar med. Men det som jag tycker var viktigt, som Charlotta tror jag det var, nämnde, det är ju problematiken av att högre utbildning och forskning tenderar att glida isär i Sverige, har gjort sig under ganska lång tid. Och där behöver vi hitta former för att föra ihop de här. För det är ju trots allt så att utbildningen ska vila på vetenskap och beprövad erfarenhet. Och i de så att säga, dialoger som jag har haft med universitet och högskolor här under våren, så är man mycket mer medveten om det och använder en del av de strategiska forskningsområdena också till att föra in utbildning på avancerad nivå, forskarutbildning, innovation, samverkan om du så vill, i den här liksom excellenta forskningssatsningen. Så att det finns en medvetenhet kring detta, men det kan jag hålla med om. Jag tycker också det är viktigt att komma ihåg att it takes two for a tango. Alltså det blir väldigt mycket, akademin är så stelbent, men vi vet ju också att näringslivet har sina hierarkiska strukturer och vad det är man förväntas av sina medarbetare. Det gäller att hitta mötesplatser så att man förstår varandra.
Ja, och vi har olika tidsaxlar och så måste det också få vara. Men det finns ju ändå beröringspunkter man kan mötas om man har det engagemanget och intresset. Och det hoppas vi att många lärosäten kommer att ha fortsättningsvis. Så apropå samverkan, hur går snacket med Mikael Damberg och gänget kring honom? Vi samverkar bra. Ni samverkar bra. Kommer det ny kunskap ut av det också? Eller lägger ni bara pannan i djupa väck? Nej, men då är det ju någonting annat. Då är det ju någon sorts forskning. Har vi just lärt oss. Vi har någon, eller ett par minuter kvar om det är någon som vill ha en ta chansen att ställa fråga här direkt till regeringens representant på plats. Nej, du, allt är klart som korspar, det är fantastiskt. Ja, precis. Upplyst om tillräckligt uppenbarligen. Nej, jo, nu. Ja. Vi har ett av headseten här framme, Katrins. Hörs? Ja, jag hörs. Okay. Jo, Karin. Första gången vi träffades, det var väl 2006-2007 i samband med att alla nya examensbeskrivningar skrevs om i lärandeform, har jag för mig. Ännu tidigare kanske, ja just det. Mm. Alltså i de här frågorna så är ju, som redan har lyft fram, studenterna är ju egentligen bron mellan akademi och... mellan akademi och omvärlden, så att säga. Om man tittar på de examensbeskrivningarna, så det var väl ingen av oss som tyckte att de var huggna i sten när de gjordes. Om du tittar på dem så tror jag det är någon utav alla 40-talet som har ordet framtid. Några 4-5 som har ordet hållbarhet till exempel. Och överhuvudtaget så tror jag att de har blivit mycket starkare än vad de var från början som ett styrmedel. Och man skulle kunna göra väldigt mycket genom en revision kring dem i de här frågorna. För att, som sagt, det är bra med forskning och innovation, men det är ändå studenterna som kommer ut som kommer att forma vårt samhälle framöver. Och jag skulle bara fråga dig, tycker inte du att det är dags att vi reviderar dem nu? Det enkla svaret nej. Det lite längre svaret är att det är väldigt viktigt att de här examensbeskrivningarna, som sagt inte alla känner till vad det är för någonting, ändå är liksom hållbara över tid. Nu nämnde du särskilt hållbarhet. Det finns ju i högskolelagen, så vi ska ju inte liksom dubblera våra styrdokument med saker som redan finns föreskrivet på något annat ställe. Det är viktigt att man kan läsa in de här beskrivningarna det som är nytt i samhället. Det är därför det är inte kan ingå allting i examensbeskrivningen, för då blir det som en kokbok och det som inte står, det gäller liksom inte. Jag förväntar mig att vi har ansvarsfulla lärosäten som också följer med i utvecklingen och därmed kan använda examensbeskrivningar på ett klokt sätt. Och det har man kunnat göra i 10 år, och jag är säker på att man kan göra det ett tag till i alla fall. Ja, då vet ni hur ett svar nej låter i kort version och i lång version från regeringens sida. Tack så mycket för att du kunde komma hit. Tack alla som var med på scenen. En varm applåd. Mm.